välkomna till min video. Jag tänkte visa lite vad jag har handlat nu på rean. Jag har köpt lite grejer, yes. Jag skulle inte handla alls eftersom att jag skulle spara mina pengar till att köpa hår. Men jag köper hår i slutet av januari istället. Men vi bara kör igång. Jag och mamma var till Borlänge idag, annandagen, och köpte lite stövs. Och fy helvete vad människor är, alltså. Alltså jag hatar att vara ute så här på reor, även fast jag hittar alltid en massa kul. Men, alltså människor, hur tänker man? Jag förstår verkligen inte det här med, oj vänta, jag tar med mig hela mitt sällskap. Som alla har varsin barnvagn, så går vi i en grupp om 10 barnvagnar. Alltså det är inte kul för någon, det är inte kul för er som måste trängas, det är inte kul för barnen som tycker det är jättejobbigt att sitta där i, och det är inte kul för de som står runt om, för man blir helt pressad. Och alltså jag skämtar inte att kön på New Yorker gick igenom hela butiken. Och jag var såhär, jag och mamma vi gick in och bara vände. Alltså det var inte ens en idé att titta om det ens fanns något kul, utan det var bara vända och gå. Men i alla fall så hittade jag lite annat på typ Lindex, Olens och Sissi. Så att jag kör igång. Jag tänkte dock börja med Rusta som jag var på här i Avesta. Och där köpte jag först och främst en mixer. En rosa mixer. Som hade kostat 149 kronor. Och kostade nu 49 kronor. Och det här är en lite mindre size. Ni ser ju. Yeah. Och den är då i glas och i plast. Och så är den riktig mixer, så att jag är asnöjd med den. Den matchar även min brödrost och min vattenkokare, så det är nice. Sen så köpte jag en necessär som ser ut så här. För jag vill verkligen ha den här formen liksom, som är, man öppnar så där så att den fortfarande är hög. För jag hatar det här. För då ser man inte alls vad man har, och det här är mycket lättare att ta med sig. Och jag hade en sån här innan från Paul Frank, men den var liksom den höjden. Så jag fick inte plats med allt mitt smink som jag använder dagligen. Nej, så jag bara köpte den här. Och jag tror jag betalade 50 spänn på den också. Sen så köpte jag tvål. Polka Gris tvål. För det är den enda jag och Alex använder hemma. Jag köpte en ny påfyllning, för den kostade bara 5 spänn. Och egentligen kostade den bara 10. Men när den kostade 5 så bara, men då köper vi en och en. Fast vi har två. Men refill, hallå. Till absolut sist. På Rusta så köpte jag en vit hårborttagningskräm. Den gröna som är för torr hud. Och den här, jag tycker inte att den här är jättebra. Men min hud klarar inte av att bli rakad. Så att om jag rakar benen så får jag stora sår och får jättemycket eksem. Och det är inte nice. Så att jag tänkte att det är mycket lättare att köra med den där någon gång emellan att man rakar benen. Får man liksom stå ut med att det kanske inte blir helt lent som det blir när man rakar. Men jag har också vaxningskit från Vit. Men det kan jag inte heller göra allt för ofta för att min hud är så irriterad. Så att det där får bli min så här, göra ibland grej. På Lindex så slängde jag ihop två grejer. Först köpte jag strumpbyxor, vilket jag verkligen, verkligen behövde. Och det har varit 2-pack för 80 kronor. I 40 den, så de är lite tjockare. Men jag köpte dem i storlek 2XL som ska vara 52 och 54. Bara för att jag hatar när strumpbyxor är för låga. Så jag köper alltid den absolut största storleken. Och så drar jag upp dem upp hit under brösten. Och sätter fast den i BH. Men jag gör så, och jag tycker det är jättebekvämt. Och därför köper jag alltid de största. För att jag är tjock. Sen så köpte jag också en Essence Ultime with Luxurious Pearl Essence från Schwarzkopf, en Omega Repair BB Beauty Balm Divine Hair Treatment 7-in-1 with Lavishly Rich Omega Oil. Gud, for damaged depleted, I don't know what it is, hair. Så det är alltså bara en hårkräm, kan man säga. Den är ganska tunn, den är som Got to Be's Soothing Lotion för håret. Och den här ska då ha 7 olika grejer. Instant repair and hair structure rebuild. Restores and prevents split ends. Easy calming. Shine. Bounce and vitality. Står det så? Vitality, ja. Rebalance hydration level. Och weightless effect. Så att, I don't know.
Den kostade 50 kronor i alla fall. Vad hade den kostat? Ingen aning. Men den kostade 50 spänn på rean. Så att jag behövde en ny för min smoothing lotion från... Eller soothing lotion? Smoothing lotion? Jag vet inte. Den från Gatsby är slut. Så att jag behövde köpa en ny sån i vilket fall. Och då tänkte jag, då tar jag den där. Men den var på rea och så testade man den lika bra. You get it? Get me? Jag är så trött. På Åhléns så fyndade jag till halva priset. Jag köpte först och främst en typ skjorta på halva priset som hade kostat 349, men nu alltså 175. Och det är en transparent svart skjorta som man knäpper ända upp, kort ärm. Och så tyckte jag om att ta de här flärparna här nere som blir där vid knäppningen och knyta dem. Så blev det assnyggt. Så att den, och den var lite transparent men inte mycket, så att den var asnice. Sen köpte jag något jag verkligen inte behöver. Byxor. För några år sedan så ägde jag inte ens ett par byxor. Och nu älskar jag byxor. What happened? Nej, men så att de här kostade också 349, så att det blev 349 totalt då, som att jag talar av priset. Och de ser bara ut så här, är midjehöga. Men det är såna jättevida. Som är liksom, om min fot är så här smal så är liksom byxorna här ute. För jag tycker såna är supersköna. Och jag går i mina randiga såna här hela dagarna. Och de här var så fint medaljongmönster. Så att de fick det bli. De var dock lite stora men det fanns typ inga i medium. Så jag fick lov att köpa ett large i alla fall. Men lite stora är ingenting. Får inte gå ner så mycket vikt bara. Sen på Sissi då, som var sista, så köpte jag två grejer. Och Sissi är ju då en butik för större kvinnor. Så att small är 42-44 och sen medium blir alltså 46-48, large är 50-52 och XL är 54-56. Har jag för mig. Vi säljer det här märket även på jobbet, så att jag ska ju ha lite kort. Men jag hittade i alla fall en klänning i small som var jättefin och den hade kostat 700 och nu kostar den 200. Och den ser ut så här med guldknappar och lite trekvartsärm och så är den bara jättelång och så är den en skärp i midjan som man knyter åt på ett sånt. Och jag tyckte den här var superdupersnygg och när jag tog på mig den så bara kände jag att det här är jag, alltså det här var så himla jag, så att jag var tvungen att ha den. Men som sagt, den var ju också, den kostade 200 istället för 700 och jag tänkte att jag skulle ha den på nyår, så att nice. Den andra grejen jag köpte var en t-shirt i storlek XL, alltså vad sa jag nu då? 54-56 tror jag. Och den hade kostat 300, kostade nu 100. Men jag ska inte ha den som en t-shirt obviously, utan jag ska ha den som klänning. Och det är bara korta bylsärmar och så sådär. Och så, ja, den är ju t-shirt-modell, bara den är jättestor. Och den blev jättesnygg på, för att på sidorna vid ärmarna så gick liksom ärmarna så. Och sen det här som blev kvar, det liksom rynkade sig. Så det blev jättesnyggt och till och med mamma sa det att på mig såg den liksom ut som att det skulle vara en klänning. Så den blev jag jättenöjd med. För att jag älskar att ha såna här större, bylsigare klänningar. Ihop med ett par strumpbyxor bara. Så det var allt jag har köpt. Allt. Nej men as nice. Jag är nöjd. Jag är jättenöjd. Så att om jag är ingenting. Så det är ju bara bra. Så att jag är nöjd. Kan jag sluta säga att jag är nöjd? Ja, jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Så hörs vi en annan gång. Kom ihåg att gilla och kommentera och prenumerera. Så får jag ha det så jävligt bra!